Ransson! God morgon. God morgon. Hur står det till? Har vi ett visst avstånd mellan oss nu? Hur står det till? Hur bra är det? Ja. Fantastiskt. Vad är det för dag idag? Det är söndag. Hur mår vi? Bra med tanke på omständigheterna. Som gudar. Fantastiskt. Ska vi skapa mediehistoria idag? Precis. Vi började lite smått igår, men idag tar vi över världen. Det kan du hoppa på och klappa det på. Grymt! Cyprus. Hello, my friend. How are you? Good. How are you? Wonderful.